Varför måste man nå över den här ribban då med till exempel att se, det kanske är det svåraste nästan, att se den svenska historien som sin egen om man kommer hit sent i, ja, som 30-40 år? Fast jag klarar ju det, jag är ju ändå skåning. Ja, precis. Men varför måste man nå över den där ribban för att se den som svensk? Ja, men alltså det här är ju, man måste skilja på principprogrammet som ger uttryck för liksom teoretiska generaliseringar. Ja, jag kan ju det, jag är vanskående. Den svenska historien som sin egen om man kommer hit sent i, ja, som 30-40 år. Fast jag klarar ju det, jag är ju ändå skåning. Ja, precis. Men varför måste... Clear Nimbus hits. Jag kanske kan då.